Tjena, tjena. Jag heter Håkan Löfström, är 26 år och kör som teamåkare för Merida Sverige. Jag är längdskidåkare i grunden och det är mitt andra år som jag satsar fullhjärtat på det här. Då. Och det känns hur bra som helst. Hej Håkan, du är ganska ny i det här gebitet. Kan du berätta lite om din bakgrund? Ja, jag har ju satsat stenhårt på längdskidor i ganska många år. Och kände väl att för 2 säsonger sedan när jag provade på oss, körde lite mountainbike där i Sverigecupen och sådär, att det här är hur kul som helst, det här måste jag ge en chans. Och jag kände väl att jag var så där på gränsen till att få komma ut och köra världscupar och VM och så på skidor. Och då kände jag att men nu ger det här en chans. Och det var första säsongen jag körde stenhårt förra året och det gick riktigt bra. Det var superkul. Hur skulle du vilja sammanfatta 2010 resultatmässigt? Ja, jag hade väl inga jättestora mål innan säsongen, utan tanken var väl att köra alla Sverigecupar och alla långlopp. Jag liksom körde så mycket som möjligt och det fick en andra plats totalt i svenska cross country-cupen, så det var riktigt skoj faktiskt. Så en andra plats första satsande elitsatsningsåret, det är ganska bra. Ja, det känns riktigt kul och jag tycker det känns lite bättre den här säsongen än förra också, så att ja, det ska bli riktigt skoj faktiskt. När vi kom in då på 2011, vad har du för mål och tankar kring 2011? Ja, nu får vi riktigt bra support här från teamet. Vi ska få åka ut och köra Bundesliga-cupen och det ska bli riktigt kul att se var man står sig där. Och jag vill verkligen prestera bra där och hänga med lite. Är det några enskilda tävlingar som du brinner lite extra för, som du har som mål? Ja, SM är såklart stort som vanligt och jag skulle väldigt gärna vilja ta en pallplats där. Det skulle jag vilja. Sen har vi både Cykelvasan och Gränserittet som jag tyckte att jag hängde med i täten länge förra året men inte orkade hela distansen. Men jag hoppas kunna hänga med hela vägen in och jag vet att jag har en ganska bra spurt, så jag tror jag kan placera mig ganska bra där.